välkomna till Glass Extra. Idag är vi i Norrbotten och testar... I Boden närmare bestämt. Ja, i Boden. Och vi testar... Hantverksglassen Tegelbruket. Och jag har som vanligt fokuserat på chokladen. Och du? Mint, kolasås och tutti frutti. Mycket bra kombination. Finns någon logga här? Nej, okej. Okay. Och sen har vi faktiskt köpt en liten treat till vår hund. Som ska vi kan börja med att se vad... Luna. Luna sig. Vad titta här, vad är det här? Den är god. Jag tror hon gillar den. Kanske lite kall, men... Kanske en tass och fyra eller två. Mm. Ja. En, två, tre. Okej, okej. Vi får njuta av det där. Men det unika med den här glassen mot det vi har testat tidigare är att det här är både ägg och grädde. Vanlig traditionell gelato i mjölk. Så har man en förtjockningsmedel. Det här är alltså bara naturliga råvaror. Och mycket bra. Jag måste säga att det är en jättebra konsistens. Ja men jättefint. Bra kakaosmak. Och sen är det lite halvunika bägaren som är liksom i, man tror två flugor i en smäll liksom. Det är en bägare, sant, strupp, moffla. Kanon. Mm. Och vad säger du om ditt val? Bra. Jag vet inte vad Luna verkar. Luna verkar inte så inne på den. Den kanske inte var den bästa hundglassen. Nej. Även om Luna är ett väldigt matvrak ska jag säga. Mm. Hon är inte liksom... Men. Ska vi börja med betygssättningen då? Nu har vi alltså 100 mil för att testa den här glassen från Stockholm. Och var det värt resan? Ja, jag tycker det. Ja, jag med. Den här kombinationen var väldigt god. Speciellt med kolasåsen. Ja, och så ska vi sätta betyg. Är det upp till 5 eller 10? Hur gör 5. Det? Som vanligt, okej. Okay. Mm. Jag tror mitt högsta hittills har varit 4,5. Nej. Jag skulle säga 4,5. Jag vågar knappt ha 5 i min mun. Men. Det som jag inte brukar gilla med ägg, grädde, att man känner att det är liksom too much. Men äggen är inte så jättemärkbara och det är stark bra kakao, skit. Fin liksom kladdtextur och bägaren, nej, 4,95, vilket är bäst hittills. Mm. Du är verkligen en snäll dag. Ja, jag är jätteglad dessutom. Och... Nej, jag kan verkligen rekommendera Tegelbrukets glass i Boden på Norrbotten. Och jag kan bara säga, simma lugnt.